är ditt land. Det här är mitt land. Ifrån Gibraltar till Finlands sjöar, från Skottlands hedar till Greklands öar. Europa, det tillhör dig och mig. Ja, nu och så mindre än 35 timmar tills dess att vallokalerna stänger. Och det är nu som människor bestämmer sig. Jag är här i en valstuga i Stockholm med väldigt många kampanjare. Det är väldigt många människor som är nyfikna både om vad vi vill göra i Europaparlamentet, varför man ska rösta, men också var man ska rösta. Och det är viktigt för oss nu att vara synliga, aktiva, att vi går hela vägen i mål till imorgon klockan 21. De viktiga argumenten vet vi. Det handlar om hur vi ska se till att möta den ekonomiska krisen, klimatutmaningen. Det behövs många moderater i Europaparlamentet. Här ser vi exempelvis att det är väldigt många aktiva. Här finns material. Klockan 21 i morgon ska det här materialet och allt annat material vara borta. Det är en dag kvar. Men det är inte så att vi ska äta den här tårtan nu, utan vi väntar. Istället går vi alla kampanjer. Det här är mitt land. Ifrån Gibraltar till Finlands sjöar, från Skottlands hedar till Greklands öar. Och nu kör vi hårt ända till klockan 21 imorgon. Det här är mitt land. Det här är mitt land.